Det är i ganska begränsad omfattning som svenska konsumenter kan påverka eller förändra svensk fiske. Varför då? Därför att det mesta exporteras och en väldigt stor del görs till fiskfoder som också exporteras. Så därför blir det som svenska konsumenter kan påverka en mindre del av det svenska fisket. Som är viss mån då ål och till exempel havskräftor. Man bör inte äta utrotningshotade arter. Vi äter inte pilgrimsfalkar och berguvar och därför ska vi inte äta ål heller. Havskräftor, där har man ett alternativ. Man kan köpa havskräftor som har fångats i bur istället för med trål som är väldigt miljöovänligt. Feta fiskar som makrill och sill kan man äta med gott samvete, miljösamvete, och dessutom är de väldigt nyttiga. Jag äter ju ganska mycket sill faktiskt. Den torsk vi äter, den kommer ju från Norge i huvudsak och utanför Island. Det är ju bra bestånd för närvarande. De kan man ju äta, torsk, kolja. Men ål köper du inte? Nej. Det är den politiska och administrativa nivån som har makten att kunna förvalta havet på ett bra sätt. Och man kan inte lägga den på konsumenterna att hoppas att deras val skulle kunna så att säga, förbättra havsmiljön, för så fungerar det inte.